Fan, jag har mojo! Jag har mojo! Ja, det. Riktigt fin. 2 direkt där. Ja, ja. Åh. Jag är så glad. Ja! Fan, tycker vi tar en till. Välkomna tillbaks. Idag ska vi ut i båten igen och idag har vi med oss Holgersson. En helt underbar och härlig sportfiskeprofil som är fruktansvärt duktig. Så vi ska ta del av hans tips och tricks och även utnyttja hans eminenta kunskaper inom elektronik och hummingbird. Följ med oss under dagen så lovar jag att det här kommer bli ett avsnitt som ni sent kommer glömma. Nu är han här, mannen, myten, legenden Mattias Holgersson. Välkommen. Tack. Det känns jäkligt kul att vara här kan jag säga. Ja, vad roligt. Det här är någonting jag längtar efter. Dels för att få fiska med kingen inom tävlingsfiske, men också fiska i de här vattnen som vi fiskar i idag. Ja, det här är ett mytomspunnet och bra vatten som jag har fiskat en del i och chansen för att få en stor är ganska överhängande. Ja. Fiskarna börjar äta upp sig, det är efterlek och jag har en god känsla för dagen. Känns bra. Ja. Vi har ett par spottar, vi kommer fiska grynner, vi kommer fiska kanter och det är väl ibland fokus det vi kommer ha. Grynner och kanter. Grynner, kanter, ja. Och förhoppningsvis hitta en stor, men det som är garanterat är att vi kommer ha en rolig dag på sjön. Definitivt. Nu kör vi gubben. Nu kör vi. Nice! Jaha, vad ska vi kitta på för kul då? Och djupet var typ 2-3 meter. På toppen där är lite dryga 1 meter. Ja. Är det på toppen. Så jag med mig lite, jag var ju där om det var liksom så här små grejer. Så hade jag med mig lite så här nya... Det här var bland annat Övikdräpan. Ja, det kan jag tänka mig. Det är nya mindre peto och sådana nya mindre otus. Ja. Kasta bra. Ja. 3 grams vikt då liksom. Det bara... Fan, det var ju skitfina. Alltså riktigt fina. Men eftersom man är större så blir det större idag. Ja, idag blir det större. Idag blir det större. Man vet aldrig, kanske gillar småfisk också. Ja. Så att ibland vill du som mig, ibland vill man ha bara ett snack. Yes. Och inte hela oxfilén liksom. Precis så. Tänkte säga något snuskigt men jag höll mig. Också någonting som kommer till hösten, vintern. T-bone 9 tum. Har fiskat jävligt bra nu på slutet faktiskt. Jag ska köra lite mer pelagiskt. Men jag tar... Det var ju typ den där färgen ni hade haft bra på er. Ja, det där ser het ut. Ja, den här kör vi. Okej, nu pratar vi size helt plötsligt. Sådär ja. Nu är det. Det är upsize T-bone. 9 tum då. Och den har fortfarande det här lugna lunket men ändå väldigt mycket silhuett. Och sen den här med krokningen som är så jävla bra när betet kollapsar då. Vi är framme vid första spotten här. Och i och med att man är en väldigt, väldigt god värd. Då ser man alltid till att gästen får fisk först. Är det så? Jajamensan. Fy fan. Det är inte alla som är så gentlemannamässiga. Nej, jag tänkte det. Och sen annan höll bara på att riggar och alla vill ju fiska men jag höll på... Ja, men vi kan ankra här en liten stund. Nej, men det är lugnt. Jag ska bara sätta på en splittring här på min T-bone och sen kör vi. Sen kör vi. Men jag tar väl ett kast åt andra hållet så länge då. Gör det. Fiskesuget är alldeles för stort. Och sen får vi precis när du är redo för fiska så får vi precis det vi vill ha. Solen. Bra. Så varsågod och starta. Tack, nu kör vi gubben. Nu kör vi.
En bra karta är just det gjort med Autoshot Liven där. Ja. Jag har kört fruktansvärt mycket med den. Ja, det är så smidigt. Jag menar, många av sjöarna från Mälardalen och uppåt, de är ju typ inte lodade. Nej. Så jag menar, ha den funktionen i ekolode, det är ju det som är många gånger skillnaden mellan att få fisk eller bli helt tom. Precis. Och då brukar jag ta den på 15 meter per ring, för då vet man att då är man inom ett kastavstånd. Det är en jättebra funktion. Då kan man sätta in då avståndsringar på lodet. Då ser vi att den första ringen är 15 meter, andra ringen är 30 meter, och då vet vi ungefärligt vad vi kastar. Då ska man hela tiden planera fisket efter det där. Skönt när man har så här professional guide, bara, nej, här är inte bra, här är bra, här får vi alltid fisk, den där stenen ska vi kasta på. Man har så många pass här, vet du. Och sen är det sånt högvatten just nu också. Ja. Det är ju, säg 40 centimeter normalt än vad det är på sommaren. Ja, det är, ja. Ja. Det kan vara både bra och dåligt det där med liksom näringsutsläpp, går ner med näring, släpper ut när det blir högt och sådär. Men det är där man är orolig jämt med lek och grejer, att det inte ska till med vatten. Men rödingen tar ju otroligt stryk då. ja. Den förstörs ju i alla de här vattnen. Ja. De går upp och lägger sin rom där på hösten och sen försvinner vattnet. Så att Ja. det är väl det enda som är jävligt tråkigt. Men... Ja. Men jag kan säga att tävlingsfiske för mig annars, det är... jag tycker det är sjukt kul. Men jag har för mycket vilja så att jag mår dåligt. Ja, just det. Ja, men samtidigt så... Fan, man måste släppa prestigen. Ja visst, det gör man. Men liksom ändå, man vill... Ja... Fiske är ju trots allt fiske, det får man inte glömma bort. Nej. Liksom. Man kan ha en bra gameplan, men de vill bara inte. Nej, det går liksom inte. Men det är den där jävla viljan. Ja. Och du som är liksom i... Om jag är tävlingsmänniska, då är du en tävlingsmänniska på anabola typ ju. Det är liksom... Svensk mästare. Fan, har ni inte vunnit Mellancup? Nej. Det har vi inte gjort. Jag önskar att jag hade tid, eller vi hade tid att tävla mer än vad vi har. Ja. Men någonstans måste man selektera liksom. Ja. Vi gjorde ju inte SM-finalen i år. Nej. Men det var ju tack vare att den gick samtidigt som Pike Challenge Övik. Ja, just det. Och det är den tävlingen som jag fiskat tillsammans med min son. Ja. Och det är viktigare än SM-finalen. Ja, det är heligt. Så är det bara. Det är 50 året i rad vi kör den, han och jag. Det är jätteviktigt. Alltså det är viktigare än allt. Att få fiska med barn liksom. Ja, jag hoppas. Mina är på god väg. Dottern på 5, hon tjatar om att fiska. Och min grabb på 2,5. Nu är en jävligt stor fisk ute till höger. 15 meter ut. Där. Ta den nu då. Du ser, jag ska veva upp och kasta på den. Det är ju hård botten så det är svårt att se själva fisken, men det ser jättetydligt skuggan på den då. Nu har vi, ändå fast vi har stått lite still, så ser man på höjden på fisken att det är inte den minsta liksom. Och den står strax ovanför botten, ska vi låta sjunka lite då. Mm. Du hade 2 tjejer, killar? En kille 2,5. Ja. Som går under smeknamnet Siv, för att den är så intensiv. Men god kille, och så en dotter på, hon är 5,5 nu då. Just det. Men de vill bara åka båt, de vill fiska. Fast det är som du säger, det är inte lång tid. Det är liksom det här, en timme, en halvtimme. Och så var faktiskt, när hon var 2,5, då var med mig och en kompis som heter Henrik Karlén från Abu. Ja. Vi gjorde en rördingsatsning och så var hon med och fick en på
vad var det? 5 och 4 eller 5 och 6, 5 och 4 eller 5 och 6. Jäklar. Och det var sjukt kul. Och det enda hon liksom har kommit ihåg efter det där, att hon vill komma ut och fiska röding igen för hon tyckte det var så roligt att vara med liksom. Ja, vad häftigt. Men jag vill ju hellre att de fiskar gädda och abborre, men vi får se. Det där kommer. Ja. På sånt här ställe som vi fiskar på nu också, då är det frågan om det är timing. Ja. Mer än att vi vet platsen. Ja. Vi vet var vi ska stå. Men det kan ta en kvart, det kan ta en halvtimme, det kan ta en halv dag. En halv dag ska vi inte spendera här. Vi kommer röra oss till nästa. Men vi lägger en liten stund till här och ser om vi kan lyckas lura upp dem. Jag måste säga att elektroniken har ju förändrat fisket en del också. Det är ju... Både till bättre och till sämre kanske? Ja, både och. Får man får säga det. Det blir ju lättare för oss som fiskare. Ja. Det får man väl säga. Ja, fy fan. Man lär sig så mycket och liksom det här med strukturer. Varför står han där, varför står han inte där och sådär. Precis. Liksom. Men det är det att man blir så beroende. Jag kan inte åka hemifrån utan med en Solix. Det går inte. Sitter inte en Solix i båten och blir man såhär, vad fan händer nu då? Vad händer på botten? Kan jag titta eller? Kan jag verkligen kasta här liksom? Ja. Nej, men det är sjukt. Det är vad det gör. Jag vet ju själv till exempel när man ska komma till ett nytt vatten och sen så vet du inte, någonstans här finns en grynna. Ja. Och du ser ju den inte, det är ju omöjligt. Nej. Och så kör du över en gång och så tappar, var låg den någonstans? Det innebär ju, har du inte tekniken, just till exempel med Autochart Live, då kan du ju liksom missa 70% av alla kast. Ja. Och då är det förlorad fisketid. Jag menar, man har ju ändå inte så mycket tid i dagens samhälle så att all tid på sjön är viktigt. Ja. Och det där är, tycker jag att bra utrustning är A och O. Du vet ju den här diskussionen som är på nätet nu liksom. Ja. Alla de som har så fina båtar och lägger så mycket pengar på utrustning, de tycker inte lika roligt att fiska som mig som åker ut en eka. Jo, det gör vi. Vi har en sjuk passion till det här. Ja. Och det spelar ingen roll för oss heller om vi åker ut med allt det här eller inte. Vi tycker lika roligt att fiska ändå. Det är liksom, gäller bara liksom, det är som en idrottsman. Han kan ju träna 7 dagar i veckan. Han kan välja träna 2 dagar i veckan. Men vi tycker lika skönt att röra oss. Det är samma sak tycker jag. Men en viktig sak, det är säkerheten också. Ja. Man kan se de här stenarna, grynnorna och liksom använda lodet också för att märka ut det här. Så att du slipper åka på en grundstöt eller någonting annat hemskt. Liksom. Då kan ju familj och allting bli skadade. Liksom. Ja, vi tar nästa grynnområdet här, ett jättestort område. Och vi har valt en grynna som ligger lite längre ut ifrån land. Då, nära till väldigt stora djup. Så den ska vi köra av. Vi tar här en drift och ser om vi kan få några resultat innan vi går vidare på nästa ställe. Grymt. Ser rätt ut i alla fall. Ja. Bästa guiden. Men var gick du i skolan någonstans? Falun. Naturgymnasiet. Ja. Sen faktum är att jag hoppade skolan 2:an. Okej. Började guida och fiska och så körde skolan på när jag hann. Just det. Jag tyckte det var viktigt att fiska. Ja. Nej, men det var en kille som heter Jonas Hagborg som han är aktiv än idag och egna privata åar med flugfiske och sånt där. Så jag började guida med han och sen började jobba lite och sen hade jag typ 2 dagar i skolan och så gjorde jag mycket liksom på distans. För skolan jag var jävligt skoltrött då liksom. Just det. Så körde jag så och sen så gick jag inte något mer efter det utan fick andra vändningar i livet och just det. Både roliga och mindre bra grejer så att det var som det blev. Ja. Jag började ju att guida med han och sådär då. Och samtidigt med fisketurismen så liksom jag kände att det ville jag hålla på med. Just det. Men sen gjorde jag illa mig i benet. Under tiden jag höll på att jobba lite extra åt Halton eller Hallbyggarna. Just det. Och så blev jag typ 12% invalid och jag har ingen känsel i benet och sådär liksom. Och då när det hände
Då frågade farsan liksom om jag verkligen var det där jag ville hålla på med. Och då sa nej, jag vill ju hålla på med fisketurismen, för jag tror också man kan köra lite, liksom, man kan leva på det. Och då gav han mig möjligheten att han hjälpte mig att finansiera i början och få igång allting då och liksom kunna leva på det liksom. Och på den vägen är det. Så 2006 så har jag haft en fiskekamp med båtar, och vi har haft som mest 16 båtar och 12 hus och liksom guidat typ 100-120 dagar på ett år liksom. Häftigt. Ja, sen kunde jag inte tacka nej när erbjudandet kom och jobba med Nordmark och Rappala och sådär liksom. Nej, det är klart. Och man har ju försakat både vänner och annat på grund av att man jobbar mycket liksom och allting sånt. Men det är väl en annan sida på det liksom, att det är inte så glassigt som folk kanske tror. Nej, alltså... Det är extremt hårt arbete. Ja. Du vet, vi har ju haft så här utbyten med bland annat Forshaga-akademin. Sådana som vill jobba inom sportfiskeyrket. Bland annat på camper och som guider och sånt där. Ja. Och många av dem, i alla fall förr i tiden, gick in med den inbildningen att man fiskar hela dagarna. Du tjänade jättemycket pengar och liksom det var ett glammigt liv. Men när man berättar liksom egentligen hur många timmar det ligger bakom och hur lite tid man fiskar själv och egentligen hur lite pengar man tjänar, så får ju folk också upp ögonen. För det är verkligen ett helt sjukt slit liksom. Ja, det är ingen 7-4 jobb. Nej. Jag körde ju med frukost och allting liksom. Så att en normal arbetsdag för mig var mellan 5 och 12. 5 på morgonen till 12 på kvällen. 7 dagar i veckan under typ 6 månader. Normalt sett hade jag kanske 3 dagars ledighet på en hel sommar. Ja. Men det var ju liksom, man fick lov att lägga det för att kunna överleva under vintern när det annars inte inbar någon inkomst och det är båtar som ska repareras och allting sånt där liksom. Just det. Men när man har det som livsstil och man älskar att fiska och samtidigt ute och men som idag liksom med trevliga människor och de som kommer då till den, de är ju där för att få sin livsupplevelse och får de då en 80-fisk eller en 90-fisk och är från södra Tyskland, så har man gjort liksom, de har ett minne för livet. Precis. Och det var det som var det roliga i det hela. Jag tycker att i mångt och mycket att man måste liksom tvätta bort det här liksom jakten. Jag pratar ganska mycket om det, jakten efter stor fisk. Det är klart att det är väldigt trevligt, men hur som helst, en stor fisk eller en liten fisk som hugger, det är fortfarande känslan är ju densamma. Ja. Och hur roligt det faktiskt är. Och börjar man tycka att pressen blir för hög och jakten bara handlar om det, tycker man har tappat själva grejen. Ja, då har man. Det är ju... Det är fisket som... Ja, fisket och det här liksom att man faktiskt delar det med någon liksom. Och skrattar och har kul liksom. Och jag försöker få in även i tävlingsfisket också mer och mer liksom att faktiskt liksom, vi ser till att vi har en gameplan, vi gör det vi ska göra. Går det inte hem, då går det inte hem. Nej, så är det. Man kan inte göra annat, det är trots allt fiske och det är faktiskt de som väljer om de vill hugga eller inte. Ja. Det är helt rätt Björn. Jag är helt spänd här för att få det första riktiga hugget alltså. Ja, men det är ju bara en tidsfråga liksom. Ja. Och ibland är det så otroliga distinkta huggperioder här uppe. Ja. Det smaskar på och sen så är det ingenting på liksom en timme och sen smaskar det på igen under 10 minuter liksom. Nu kommer den här och under båten. Ja, men då driftar vi. Den hittar nu. Ja. Nu då? Aj! Tog i droppet. Var det den där vi såg då eller? Jajamensan. Coolt. Jag nailade den där. Det var det att den inte ville vara med. Ja, men skönt ändå första hugget. Ja! Nu, på väl det.
Nej. Nej. Ingen hov. Men ja, den är bättre. Ja, jag tar nog. Ja, vevar upp fort där. Ja. Ja. Bra gubben. Härligt! Det är coolt att de tar shallow riggat där liksom nu från 10 meter liksom. Då är man bestämd. Ja, ja. Du ska snart få gå, men det är inte jättevarmt i vattnet känner jag. Ja, vacker gädda. Grymt! Ja, de är skitfina. En 85 där omkring. Jättefin Det är bra Björn. täckning. Nu ska den få releasas. Ta på andra sidan båten här så. Hej då! Det var bra! Roligt det! Nu jäklar. Nere söderut, då får man en chans. En chans, sen är den bort. Sen är den borta. Här kan man få 2, 3, 4 chanser. Ja. Om de är riktigt på hugget. Men det är lite av en annan art på gäddorna här. Ja, men det blir ju det. De är mer vilda och förstår inte riktigt vad som försiggår. Och... De är riktiga rovdjur liksom. Ja. Okej, vill du ha Totally black as my soul. Totally black? Bra att jag gjorde 2 olika då. Ha? Hur länge har morsan din bott här uppe? Ja, jag har bott här i... Vad är det nu? 10 år kanske? 10 år, ja. Ja, där omkring. Hon är härifrån från början eller? Ja, min släkt är ju härifrån. Okej. Hennes föräldrar flyttade ju härifrån neråt då. Mm. Hon har bott i Gävle. Mm. Och så ner i Stockholm. Det är bra. Så fort jag får chansen så åker jag hit. Ja, men det förstår jag. Bort ifrån Stockholm. Hade jag också gjort. Så jag har ju i princip slutat fiska där omkring. Ja. Jag fiskar lite tävlingar och lite sådär, Ja. lite smått, men annars är det... Det måste alltså man har känt sig att det är förlorat liksom. Att det är liksom, fisket är så värdelöst och man ingen glädje liksom i det. Nej, Och det är båtar, skit överallt och... det är trängsel och... Det är heller inte... Det är dålig båtvett på många också. Det här med liksom att jag står och fiskar i driften och bara kliver in och... Ja, ja. Jag blir så här... Ja, då åker jag väl då. Liksom. Jag vet inte om det är många, om det är yngre som aldrig har åkt båt, aldrig varit med sina föräldrar på båt, alltså åkt ut båt, eller bara att de är helt jävla... Ja. 12,6 här. Mycket varmare. Det är lite varmare här. Så att, för jag vet inte hur det brukar vara här, men våra de här lite mer Norrlandssjöarna fiskar mellan 11 och 13. Då startar de igen. Då är det liksom... Kommer vi kunna kasta mot kanten eller har de varit mest ut mot mitten liksom? igår hade vi... Vi kan börja gå så att vi når in i kanterna. Kör mjölk. Super Shadow Wrap. Pie Color. En ny färg som vi släpper här under hösten. Så när ni ser det här då har det släppts. Men den brukar vara jäkligt bra när det är mycket gädda liksom i vattnet. Nu ska jag nå in och så ska vi jörka ut den. Jag har ju en riktig jörk i min båt och det är Jakob. Så att... Ja, det är en jörk. Ja, han är en riktig jörk alltså. Ja, det är han som faktiskt står för det 95% av den. Ja. Jag kör oftast gummi och tail. Händer väl ibland att jag vevar hem någon buster eller den här typen. Ja. Men ytterst sällan. Men det är bara för att det är bättre på det helt enkelt. Ja, men sen egentligen i tävlingssammanhang så är ju jörk faktiskt värdelöst. För jag tycker att i alla fall många av de här som går väldigt mycket sida står och jörkar dem så är det många hugg man missar. Ja. Men ibland är det ju helt outstanding liksom. Ja. Det kanske är för att jag är lite dålig att jörka för jag gör inte så mycket, men jag i alla fall missar rätt mycket hugg på jörk. Så därför kommer vi göra någonting åt det där som vi kommer släppa här under vintern. Som ökar
procentuella krokningen. 73 krokar. Japp. Size 10-0. Det är inte lika mycket mig här, men belöningarna är mycket större. Ja, jag gillar att fiska sånt. Allt hemmafiske består ju av typ sånt. Just det. En mängdfiskedag, då har du 10 fisk. Ja, just det. Ja. Det är liksom... en normal dag så kanske du har 5 fisk, 4 fisk. Precis. Men det är alltid, är det oftast i alla fall någon som är alltså bättre. I alla fall 5 plus liksom. Men det är ju mycket av sådana vatten av sån karaktär vi har liksom. Ja, precis. Sen finns ju de sjöarna man kan ha både mängd och storlek. Men oftast brukar jag tycker nästan gå lite hand i hand det här. Färre med fisk men desto större individer liksom. Just det. Hur har du upplevt det här med tider på dygnet och månfaser? Har du upplevt det som att det är stor skillnad liksom i dina sjöar? Ja, jag måste säga ja. Ja. Just det med tider, det kan jag säga att det är lite beroende på säsong. Som den här tiden vi är nu då, liksom i maj, juni. I normala Dalasjöar så är det ofta så att från 9 på kvällen till 12 på kvällen, då är det en huggperiod. Sen är det en huggperiod någonstans där mellan 3 och 7. Sen är det en huggperiod mellan typ 11 och 1 på dagen. Ibland 12-1. Just det. Det är fördelen med att kunna ha fiskat så otroligt mycket och guidat så mycket i stort sett ur och skur under så många år så man verkligen ser skillnaden. Men sen också där de första 8 åren så lät jag mina gäster fylla i protokoll, tider, storlek, vindriktning, de får fisken. Just det. Och ganska snabbt så kunde man avlösa samma mönster som man hade haft på guidningarna. Liksom. Just det. Och ju längre in mot hösten man kommer ju mer huggperioder blir det, men de är oftast mer intensivare. Så det är bara och sen är det ett tag som inte händer någonting. Men så kommer alltid någon ströfisk däremellan. Just det. Men sen på våren till exempel, där var det ju liksom förleksfisket. Det var det 2-3 timmar per dag ofta, så man kan se liksom tydligt att det är en huggperiod. Ja. Men sen är det där med månen. Ja. Jag tror ju extremt mycket på det där. Ja, jag med. Alltså, jag vet ju folk som säger att nej, det spelar ingen roll och sådär. Men ja, så många gånger att fullmåne 2-3 dagar på sin höjd så är det oftast riktigt stor fisk som äter. Inte mycket hugg. Och några dagar före fullmåne och direkt efter fullmåne mayhem med småfisk. Det var jag, och nu är ändå insjö och älv och sånt där som man liksom pratar om. Kusten, du är ju mera kust liksom. Ja, där har jag inte upplevt lika mycket på det. De har fortfarande sina huggperioder. Det som jag har märkt på kusten, framförallt även nere i Tyskland men även kusten hela vägen. Det är ju liksom att de har fortfarande en matklocka. Ja. Nu äter vi. Ja. Och då kan det vara på liksom 10 mil att nu äter alla. Ja. Och även då när det är stor fisk. Ja. Rügen är sån här riktigt klassiskt ställe där man säger big fish eating. Ha grejerna i vattnet. Ja, precis. Och det är så många gånger där det verkligen kommit upp i hela Rügen då, i flera mils avstånd ifrån varandra. Så smackar det 100-plussare hela tiden under 1 timme. Ja. Jag var där och fiskade för ett par år sedan när det var totalbleke. Alltså det var totalbleke och sol. Och då säger man i Rügen, no wind, no fish. Det är lite så. Och sen precis ungefär en halvtimme när vi skulle avsluta för dagen, då drar jag på en 110 i klarvattnet där. Ja, coolt. Och då precis samtidigt på en helt annan del av Rügen, bam, bam, bam. Samma storlekar, samma där, allting under en kvart. Det är... Så att, det där är sjukt coolt. För exakt samma sak med insjö. Jag var
körde en filmning med en tidning som heter Fish und Fang från Tyskland. Ja. Det här var i slutet på maj. Vi har haft jättesvårt fiske. Och mellan 10 och 20 över 10. Vi fick då en 112, en 110. Jag tror den var 107 eller 109 på 20 minuter. Nu är Runn inte en jättestor sjö. Men ändå 2 mil ner så plockar gästen 122. Mellan 20 över, alltså prick och 20 över. Ja. Och några till tar 90 till 100 fiskar. Och det var för... jag har inte sett så mycket tidigare och man har svårt att avläsa så. Men just när du säger sådär också om Rügen, att det är verkligen... det är någonting som gör det där liksom. Ja. Vad det är, det skulle jag gärna vilja veta. Men Det blir man riktigt pike whisper. Ja. Den krokar ju. Fan. Han var också på. Jag kände padden stoppa och sen sög han igen. Fan. På Tiamba. Ja, men det var ganska stumt faktiskt. Är det bubbling eller? Måste vara, ja, det är bubbling. Sten. Ja. Alltså, eller är det öring som är på, eller regnbåge? Ja, det är inte sten alltså. Ja, då kanske... Då... Det är något sånt här tuk-tuk. Ja. Det är inte sten. Nu! Nej, det är inte sten. Nej, det är inte sten. Ja, men då är det gädda. Ja. Men då var det. Ja. Jag kände precis som att rulla en sten. Ja. Och så bara, dut. Jag bara, nej, det är någonting annat det här. Jag tror det fanns att det var en öring alltså. Eller någonting sånt. Oj. Ja. Och du också. Ja. Bra. Bättre är det. Var med hov. Den känns inte tung, men den kan också följa med, så det är svårt. Den är tyngre nu. Tar du och ankrar så. Ja, fan, det sitter man jäveln fast. Så. Den gör ingenting. Nej. Jo, det är bättre. Den är bättre. Kom igen, ner. Argjäkel. Säger du bara till när jag är redo. Nu kommer den upp. Ja. Ja. 2 direkt där. Ja. Vet, den här ska ju smacka vid båten. Ja. Så bara blir han rädd och bara sticker undan. Samma sekund bara... Big fish eating. Ja, fy fan vad kul. Ja. Och en sån här lurgädda kommer och simmar med och visar, nej jag är inte så stor, varför man ska bli lurad liksom. Ja. Nej, vi struntar i hoven. Sen är det fin fisk. Ja. Den där är jättefin. Ja. Kolla ryggbredden på den. Jäklar vet du. Där ungefär. Ja, nej, precis över 100. Ja. Precis över 100. Nej. Bra gubben. Runt, jag skulle säga 7,5, 8 lite drygt. Riktigt fin. Alltså det här. Du ser här. Bom. Och kolla, där har vi någonting. Det ligger någonting där i. Champon där. I princip, kanske 10 meter mer hitåt då. Men lång lina. Vad är det med lång lina? För ska de ta, du vet så här, det är så olidligt också när jag tar på så här, det är bättre att ta på en mellanlina. Ja. Man hinner ju våndas i 100 år liksom innan man får in den där. Men det har bara varit jobb inom fiske. Ja, typ. Jag har varit lite fastighetsskötare, klippt lite gräs. Sen har jag fotograferat väldigt mycket förut och sålt bilder och... Okej. Ett tag när man hade lite mer tid och skrev lite artiklar, framförallt i tyska tidningar. Just det. Men det är typ fiske rakt igenom. Ja. Eller någonting med naturen liksom. Haft så här fågelskådning, jägarexamenkurser, flugfiskekurser. Ja, men allt typ natur och
och sånt liksom. Just det. Men det är häftigt. det är ju ingenting jag ångrar heller kan jag säga. Jag har haft så sjukt kul under resans gång liksom. Ja. Och träffat så mycket roliga människor och det som underlättar tror jag just att det är man får vara ute i sån här miljö och fiska och men bara som nu då, jag skulle lika gärna kunna åka in till land och vi bränner på en kanna kaffe och njuter lika mycket liksom. Precis. Det är så många som inte ens får chans att uppleva det liksom. Nej. Och göra det liksom. Ja, det är verkligen ett privilegium. Ja. För jag tror också många av dem som måste liksom som är ute och fiskar mycket och sånt där, det är inget problem. Det här känns helt naturligt, men för många är ju bara att då ta båten på en trailer och åka någonstans, det är ju ett jätteprojekt. Ja. Men det är nog för de har en annan egenskap som jag saknar och säkert du saknar, som de tycker är jättelätt liksom, eller liksom det är inget. Det är som att byta bajsblöja på ungen. Jag har ju liksom bajs, det gillar inte jag. Nej. Jag är otroligt gräsmagad, lika på morgonlukter och sånt där. Framförallt lukt då, så skulle man ju byta blöja. Och en del av det är helt naturligt liksom. Ja. Nej, jag har det jättesvårt. Jag har inte bytt jättemånga blöjor. Nej. Jag tackar min fru för det. Hon tog det till 99,9% av gångerna. Men de gångerna jag fick ta dem, aj. Ja. Men hon var ju sån, hon kunde ju bara stoppa in ett finger i blöjan för att se om han hade bajsat. Ja, jag precis. Jag med. Vad gjorde du nu? Ja. Det där är inte okej. Nej. Ja, men det är ju, alltså en del grejer, nej, det bekommer inte en del. Och en andra då är det så här, oh my god. Nej. Jag tror vi alla är olika. Ja, fasen. Det är inte jätteofta de hugger. Nej. Nej, men det är ju sånt där kul fiske liksom. Ja. Och så vet man ju då också när det väl, som sagt, är en fisk som hugger, att det är en bättre. Jag tycker det svåra det är ju liksom att hela tiden hålla koncentrationen uppe. Och liksom våga, alltså det får ju inte fallera, för du vet ju, man har inte känt någonting på 1,5 timme. Ja. Och när det väl pillar på så är det en stor, eller är det en fisk. Det är då man... Nu då? Nej. Aj! Det kändes precis så. Ja. Men det var fel. Det kändes precis! Det var så här, ett litet pick innan och sen... Hur är det med sport då? Ja. Har det varit någon sport? Är det någon sportkille i dig? Ja, alltså jag spelar fotboll, innebandy, bandy. Jag åkte jättemycket skridskor. Ja. Och även utförsåkning och allting sånt. Men när jag gjorde illa benet då slutade allt. Men alla ungdomsår så spelade jag jättemycket fotboll. Kanske inte var någon talang där kan man säga. Inte egentligen i bandyn heller. Men det spelar ingen roll för jag hade skitkul och det var liksom umgänge med polarna och allting. Ja, det tror jag är den viktigaste delen med just lagidrotten och det här omklädningsrummet. Ja. Och liksom kommer från en familj där idrott är typ allt. Okej. Liksom farfar var landslagsspelare, landslagstränare, faster landslagsspelare, högsta division, farsan högsta division. Häftigt. Så liksom och på morsans sida så är det också sportnördar liksom sådär. Så att det är mycket sport så. Ja. Samtidigt så har vi en gen som tycker om att hålla på med jordbruk och den delen liksom. Och sådär. Men mycket sport. Men sen var det, man hade inte tid med allt. För jag är som människa att när jag ger mig in i någonting då vill jag bli bra. Och inte bara bra utan försöka bli bäst liksom. Ja, jag köper den. Ja. Det är svårt liksom, med en jäkla balansgång det där att försöka göra allt. Det där. Ja. Men sen tror jag också att jag kände själv att i vissa av de grejerna så hade jag inte förutsättningarna att bli riktigt bra. Och då går jag ifrån det. Just det. Nu ska jag inte säga att fisket har inte känt
där att det var en sport och skulle bli riktigt bra, utan där har jag alltid drivits av att läsa nya metoder, fånga större fiskar, fånga mer fiskar och allt det där liksom. Så vi köpte min morfars hus då, som han byggde. Okej, häftigt. Ja, så det är skitkul så. Då mormor dog, då gjorde vi ordning en lägenhet i källaren. Så nu bor han i den lägenheten. Okej. Så han är ju liksom vår lilla hustomte. Och, Ja, härligt. ja, men det är ju jäkligt schysst att ha i stort sett all familj samlad runt omkring och, Ja, men det måste vara underbart. och sådär. Det är lite liksom. så osvenskt, får man säga så, men jag tycker att det är underbart. Ja, Jag skulle helst vilja ha haft så om jag fick välja. Och sen framförallt att man tar hand om varandra. Liksom. ja, för det är det som är så skönt med min släkt, att det är verkligen en familj alla. Mm. Det är liksom, är det födelsedagar alla kommer, är det midsommar alla umgås, är det jul då umgås, alltså det är så här. Det är härligt. Ja. Men jag är ju född i Uppsala. De flyttade till Falun ganska tidigt, när jag var typ 3 eller 4 år. Sen när morsan och farsan skilde sig, då flyttade, farsan har ju alltid jobbat i Stockholm. Så de skilde sig, då flyttade han också till Stockholm. Så vi bodde ju där i 7 år eller vad det var. Men jag trivdes ju inte, det gick ju inte liksom. Jag kunde inte, fy fan. Ja, men säg så här, man gjorde dumheter. Hemma i Falun då pallade man äpplen och kastade lite rönnbär med någon dassrönkare på rutorna. Ja. Och när jag var med polarna i Stockholm, då ville de tända eld på typ såna här gula postlådor och bränna ner sophus ungefär. Och det var inte riktigt min grej. Nej, fan. Och jag menar, fan, kö till allt. Ja, Bilar och jävelskap. jag bor ju strax söder om Stockholm. Ja, Och jag har ju ångest varje gång jag ska åka in. ja, jag förstår det. Men trots att jag har bott inne i Stockholm hela mitt liv så känner jag ingenting som drar in mig. Nej. Snarare åt andra hållet. Ja. Eller uppåt i norr eller någonting annat. Ja. Liksom. Så att jag tror inte jag kommer bli gammal i Stockholm. Nej, Jag tror jag kommer flytta därifrån när jag blir äldre. tycker jag låter som en bra idé. Du känns inte som en, även fast du pratar stockholmska, för mig som är från Dalarna så känns det, ja men typiskt stockholmare. Men du känns ändå inte som en sån som ska bo i stan liksom. Nej, naturen ligger för nära liksom. Ja. Så är det ju. Men du vet, vi i Dalarna, vi tar ju alla som pratar stockholmska över en viss gräns. Så att, Ja, ja. jag köper det. Vi är inte ensamma om det. Nej. Ja, nu börjar det gå uppåt, fast vi kan gå nog lite. Gå lite till. Ja, gå lite till. Jag ska downsiza lite. Vad ska jag ha för någonting? Jag ska ha en... Schysst låda förresten. Ja, den här är en bra investering. Dessutom så är den ju svensktillverkad typ. Nej, det är inte svensktillverkad, men det är Ikea. Det verkar vara bra plast i den som inte går sönder heller. Ja, du kan ju typ nästan stå på den. Men inte med 0,1 ton. Jag kände att nu kommer det har jag hört förr. Nu kommer Björn Pjöva. Nej, nu är vi en T-bone. 18 offset-riggad så jag kan studsa lite botten. Men med en stinger. Kolla på de gömställena här då. Kolla här. Ja men shit. Vad de har att jobba med. Det är klart de står någonstans runt det här liksom. Hade jag varit redo då hade det varit här. Mhm. Och så ser du lite mindre sten som kan bara stå och hänga där om du vill lägga ner fenorna på det liksom. Och lika att de kan ställa sig i skugga bakom stenblocken. Ja, liksom. precis. Så soliga dagar liksom. Mm. Det här är hett. Och det där med skugga och sol, det har jag upptäckt många gånger har stor betydelse. Vad så? Speciellt på abborrfisket. Att vissa dagar så får du bara fisk om du fiskar liksom från stenen mot dig själv och solen ligger åt samma håll. För då blir det skuggsida bakom. Så det blir liksom det här överraskningsmomentet att du bara kommer ut och klipper liksom. Just det. Än att du står från andra sidan och fiskar
så att det kommer från den ljusa skuggan, då går de inte upp samma lika liksom. Just det. Och lika älven. Soliga dagar när vi har så jättebranta kanter. Man tycker att man inte har skugga någonstans, men så har du en 10 meters kant och solen har lite vinkel, så får du då en skuggkant kanske 5 meter ner och där står fisken liksom. Ja. Jag märkte jättetydligt, jag var och fiskade med Niklas. Och hade vi okej på morgonen. Sen så var det sol hela dagen. Ja. Sen fick vi inte fisk. Då åkte vi till skuggsidan. Det där tok. Ja. Ja, jag tror de är känsligare, liksom ögonen och det här att de är känsligare än vad man tror liksom. De vill inte. Jag vet inte om det är ont eller att de inte kan liksom riktigt lokalisera bytet eller vad det nu än är, men någon påverkan har det liksom. Men du ser vilken distinkt liten huggperiod det var där. Ja. Bam, bam, klart. Ja, men, typ 30 sekunder. Ja, lite så. Klart. Den här bleken är ju ingen rolig. Nej. Har det hänt någonting med atmosfärstryck och grejer? Ja, det har det. Det känns ju. Det har det. Någonting har det. Så, nu kör jag en downsize här. En liten peto. Har funkat sjukt bra. Och jag har som sagt, jag har bränt en fisk idag. Och kingen är fram, han har tagit 2 han. Så nu är min tur att ta en fisk och jag känner att när det här är så här svårt, varför inte downsizea, spara ryggen, armarna lite grann. Och så ska vi skåpa ut tävlingsmästaren där fram här. Ja, vad säger du? I accept the challenge. Good. Nej, det vore kul att se en fin fisk till i båten. Där var det uppe någonting, sa du det? Vad var det uppe för något där? Var det någon litet? Ja. Och så blir det så här flat calm. Ja. Man känner trycket bara. Undrar om de bara ställer sig... Är det så att de vill äta innan det här nu eller? Det vore kul om vi kunde få ett sånt race precis innan det här ovädret kommer. Ja, liksom. Sådär ja, nu börjar regnet också. Åh, Oskar. På beställning. Dra åt helvete. Fan, nu kommer det rejält ju. Nu kommer det rejält. Vad tror vi? Du, det här måste vi kolla upp, hörru. Ja. Ja, nu kommer regnet, Oskan. Jag håller på att kolla blixtappen här, för det mullrar alltså som Tors hammare, jättehammare håller på att slå upp i bergen. Ja, vi har ett beslut att fatta om vi ska fortsätta eller inte. Det börjar regna, vi har ett åskoväder som ligger lite längre bort och vi har långt att åka. Ja, det är en bra bit. Kan ju blåsa upp rätt hårt då liksom. Och som sagt, blixtar och dunder på sjön är ju... Det är inte jätteroligt. Och sen är det ju också, när efter åskat så är det nästan dött. Det är nästan lönlöst också att fortsätta fiska. Och, med säkerheten framförallt, det tycker jag. Men vad säger vi om dagens fiske? Det såg ju väldigt lovande ut när vi klev ut i morse. Alltså det var, förutsättningarna kändes helt optimala. Ja. Vad hade vi? 11 till 13 grader vattnet. Ja. Efterlek. Ja. Vind. Sol med moln. Ja. Liksom växlande och det bara... Det kändes som att vi skulle gå ut till ett mayhem. Ja, riktigt så här big fish-väder. Ja. Alltså. Det var... Jag hade höga förväntningar. Nu får man väl säga att vi infriade dem till viss del. Ja, men alltså... En fin fisk upp i båten. Varje dag man får en fin fisk är ju en riktigt rolig dag. Men också är det att vi har ju fiskat nästan hela våra liv. Ja. Och vi går ut och känner bara att den rätt, hur fan händer det?
och det hände ju inte. Men den här sjön, de här korta huggperioderna, man ska ju nästan inte förvänta sig mer heller. Nej, är det för lätt så är det för tråkigt på ett sätt. Och någonstans så får man ju liksom, jag menar, vi hade ju ett missat där uppe på grynnan där. Den svider ju hårt nu. Sen blev vi ju tyvärr avbrutna av Oskar. Och vi måste ju respektera det. Någonstans så vill man ju komma hem safe. Ja. Jag vill mena, en blistisk dag, nej tack. Nej. Men hur som helst, jag har haft en underbar, fruktansvärt rolig dag på sjön. Jag med. Måste jag säga. Det har varit en fröjd att få fiska med dig. Det har varit riktigt roligt. Och kul att få lära känna det bättre. Detsamma. Är det då. Så att jag hoppas ni tycker det också. Han är en bra grabb där. Du är ju grabb ju mot mig. Ja, mot dig. Mot dig, du är grabb. Ja. Nej, men nästan gubbe i alla fall. Ja. Äldre medelålder. Eller? Ja. Det är grymt. Vi får tacka för oss för den här gången. Det var som sagt var riktigt roligt. Jag hoppas ni tyckte det också. Så på återseende. Skål igen. Det krävs för det. Härligt.